Hej allesammans och välkomna tillbaka till en till adventskalenderöppning. Idag ska vi öppna hela Rituals stora adventskalender. Den här kostar strax under 1000 kronor, den kommer i 2 storlekar. Men jag har bestämt mig för att jag ville öppna en i år som jag brukar när det kommer till Rituals. Och i år har jag valt den större. Tidigare år så har jag valt den som har kostat 645 eller någonting sånt. Men i år har jag alltså valt den stora. Den levereras så här, jag har beställt den. Den kom väldigt, väldigt, väldigt snabbt. Den kom på lite mer än ett dygn. Den levereras i en fin kartong så här. Det här är en fjäril som flyger här inne tydligen. Och jag tänkte att vi skulle öppna den här tillsammans idag. Men innan jag öppnar den här off camera för att den inte ska ta för lång tid, så vill jag bara visa hur den här kartongen ser ut. Den här kostar alltså strax under 1000 kronor. Och vi ska nu öppna hela Rituals kalender. Jag har tidigare öppnat de 3 första kalendrarna på min kanal. Och det är Body Shop, alla 3 storlekarna. Där jag också tävlar ut en stor Body Shop kalender. Så kika på de videorna så pratar jag om hur ni kan vinna en sån. Men idag är det fokus på Rituals. Och det brukar vara en väldigt, väldigt omtyckt kalender. Så nu öppnar vi. Okej, alltså grejen är så här. Att den här kalendern är superfin. Den kommer i ett träd så här som man kan montera ihop och ha uppe. Jag känner inte att jag behöver att sitta och montera hela den här för att ni ska få se hela heltidsbilden. Men den kommer alltså som ett träd. Och jag lägger den helt enkelt på marken. Och jag kommer öppna kartongerna i den här, för det vi verkligen vill se är ju faktiskt innehållet. Så jag lägger den ner här. Jag scootchar bort lite, eller mycket. Och sen kommer jag helt enkelt att börja öppna de här små kartongerna. De ligger i lite, lite huller om buller här, känner jag. Jag tror att det har varit lite frakt problematik. Här ligger lite kartong Christmas lights som man då kan sätta på den här lilla granen. Och det struntar jag i, så jag lägger bara dem åt sidan. Så här ser den alltså ut i år, ganska annorlunda mot vad den har sett ut andra år, tycker jag. Jag har dock hört att Rituals brukar ha 2 kalendrar, men jag har alltid bara sett, som sagt, den här lilla som jag brukar köpa. Så här ser de alltså ut, några är kulor, några är kartonger. Jag ska börja med att hitta nummer 1, där är nummer 1, så vi börjar helt enkelt att öppna nu. Nu ska vi se. Det första är ett litet ljus, och det här är i deras private collection, Oriental Velveter. Luktar väldigt, väldigt manligt. Alltså förlåt, stereotypiskt, men ja, ser väldigt manligt ut. Här ser ni ju hur granen skulle se ut ju. Jag tror att man kommer få 4 såna här. Det brukar man få några typer av ljus, men jag gillar ju den här mycket bättre. Förra året fick vi någon liten ljustillbringare med ett litet värmeljus typ. Det gillade jag inte. Det står också lite mysiga quotes på sidan av kartongerna, men det får vara upp till er att titta på. Så första är alltså ett litet ljus. Rituals har några av mina favorit scented candles, alltså de är så himla bra. Nummer 2, oj då, här har den ramlat av, där är nummer 2 bara för det. Nummer 2. Det är en liten body mousse i den här nya doften som heter Ritual of Holly. Det är White Lily och Peach Blossom. Body mousse alltså, det vet jag inte, det måste vara en ny produkt eller? Jag har en body cream i den här scenten som jag ännu inte har öppnat. Så kul tycker jag. Rituals kör ju mycket den här storleken i kalendern, det får man nog förvänta sig lite. Den kostar 1000 kronor, jag vet ju att jag brukar jämföra den här väldigt mycket med Body Shops. Och då vet ni att Rituals brukar inte vara i närheten av lika bra som Body Shops. Men om man älskar Rituals produkter så gör man ju det. Jättekul med den här doften, jag hoppas att vi får mycket av den här för att jag har inte testat den. Så det är så. Vad är det sen då? Sedan är det var nummer 2, då ska vi ha nummer 3. Det är ganska stor och ganska tung. Let's see, vad lägger alla kartonger då? I like this. Det här är också från private collection i Sweet Jasmine. Det är en sån här liten, ni vet, så här som man kan ha i hemmet. Hemdoft, home scent helt enkelt. Jättekul, jag har aldrig doftat på den här doften innan. Jag tror jag ska skruva av och göra ett litet, det var som en, jag ska bara utan att skvätta. Oj, verkligen mycket jasmin, eller säger man jasmin, verkligen luktar jätte jätte gott. Den där ser jag fram emot att poppa. Body Shop har ju precis släppt nya såna här, alltså home scents, och jag har ju kört igång dem givetvis. Men super super kul produkt att få tycker jag, eftersom det här är ändå en ganska schysst storlek och jättesöt förpackning. I like it. 3 var det, jag lägger väl kartongerna på marken, jag får väl städa efter mig efteråt.
Vad sa jag? 3 var det där. Då ska vi ha nummer 4. Det kanske är ett sånt här litet... Jag får se. Det var tomt. Okej. Det här är ju Dr. Struggle då. Det här var 4. Han gömde sig i hörnet. Alla har liksom som en sån här liten grej som man kan då hänga på den här julgranen. Supergulligt. Nästa är en... Oh, my favorite! Det här är min favoritdoft från Rituals. Det här är Rituals av någonting. Det här är deras Foaming Shower Gel. En av de produkterna från Rituals som jag älskar sjukt mycket. Jag tycker de är jättebra. De är sköna på kroppen. De är nästan lite återfuktande. Jag vet inte om de ska vara det, men de är nästan lite återfuktande. Så jag tycker om de här jättemycket. Kul också i min favoritdoft. Jag är övertygad om att vi kommer få fler sådana faktiskt. Det brukar vi få. Just saying, spoilers. 5, 5, 5. 5 har vi här uppe. Lite lättare produkt. Vad är det här då? Ja, den här pratade jag om i en... Jag tror att ni har sett den videon, annars så kommer den på kanalen snart. Att jag fortfarande inte använt förra året sån här, men att jag sa att jag skulle testa den. Det här är alltså Wonder Mask, en purifying face mask. Och en sån här liten spatel. Man liksom blandar det här pulvret här i med vatten för att göra en paste. Och sen lägger man på det på ansiktet. Gud vilken störig kartong. Jag får ryck. Ja men då för att lägga en ansiktsmask sen helt enkelt. Kul, jag har som sagt inte testat förra året sen. Shame on me, så får vi se. Alla kartonger på marken. Vad var det? Nummer 5. Nummer 6. Också min. Åh! Det här är Balancing Body Cream ifrån den röda serien. Superkul tycker jag. Alltså jag måste dofta lite. Åh, Rituals grejer luktar ju väldigt, väldigt starkt. Väldigt parfymerat. Men jag gillar det. Alla gillar inte det. Jag tror att om man är sugen på den här kalendern så får man vara beredd på att det är mycket doft i dem. Den här röda är ju som sagt fantastisk. Den här ska jag... Just nu så har jag flera stycken body butter igång. Som ni vet om ni följer mig. Annars, prenumerera. Det kommer så mycket mer adventskalendrar. Men skitkul. Den här ska jag använda väldigt, väldigt snart. Vad sa jag att det var då? Nummer 6. Det här är nummer 7. Också en liten guld grej. De var i alla fall lätt att öppna. Det här är en face oil ifrån deras glow-kollektion inom hudvården. Gud vad roligt. Det var inte ett jättegeneröst litet prov om jag ska vara ärlig. Men ändå kul, jag har inte testat någonting utav Rituals hudvård. Om du skulle vilja ha en video där jag testar Rituals hudvård så säg till. Kanske får jag fler grejer här som vi kan använda i den lilla videon. Vad sa jag att det var nu då? 7. Då antar jag att det är en sån här litet ljus snart. Måste det väl vara 8 ja. Då antar jag att det är ett ljus här i. Ja, jag har rätt. Det här är i doften Savage Garden. Mm, snacka om garden, luktar väldigt mycket... Alltså gräs liksom. Jag heter gräs, fattar ni? Nej men alltså skog, gräs naturligt. Väldigt, väldigt gott. Spännande där. Jag är inte alls mad about... alltså inte alls arg på att det kommer små doftljus. För att jag gillar ju doftljus. Och det är kul att få se om man hittar någon ny liten favoritdoft. Nu glömde jag igen. Var det 8 eller? Nej, oj. Nu slängde jag 9. Jag trodde att det var 6. Sorry! Var det där? Det här kanske var 9. Hur ska jag veta? 16 och 9 kanske swappade plats då. Men var det där verkligen... Jag måste kolla. Gud, det går bra nu hörni. Det där var 8 ja. Så jag antar att det här var det då. Det här kan vara 6. Nej, snöret är ju här. Så det måste ju vara nummer 9. Tror jag. Så vi tar den. Så länge roll. Här i är det en Miracle 3-in-1 Mascara. Och det är också ett litet deluxe sample. Inget fel med deluxe samples i en kalender. Det är ju för att vi ska lära känna märket. Men jag hade gärna sett en full size just mascara. För att jag tror att om man gillar mascara så har man inget problem att köpa en ny full size. Liksom, det byter vi ändå ut var 3:e månad. Men kul. Vi kanske får göra en liten hud och hudvård och sminktest snart. Nu ska vi se vad som kommer här näst. 10 borde det vara. 10 har vi här. De var väldigt lätta att öppna faktiskt, det får jag ge dem. Här är en Ritual of Happy Buddha. Och det här är shower gel, en liten, också lite snålt eller? Lite bara. Har vi fått någon full size produkt än? Nej. Det har vi inte. Mm. 11, tänk att den ändå kostar 1000 spänn. Är det en nagelfil här i så avgår jag. Okej. Okay. En. I nummer, vad sa jag att det här var, 11, så fick vi en handske. Inte 2, utan en.
Om det är en till lucka med en till vante, då det tar vi då. Oj, oj, oj. Det här går ju ändå undan, må jag säga. Var det där 12? Nu har jag tappat bort mig igen. Det måste väl kanske ha varit. Nej, 12 var här. Det där var 11. Ni hör ju, klockan är sent på kvällen. För att jag vill att ni ska få den här så fort som möjligt. Nästa produkt är en ampull. Och de här har jag ju verkligen gillat. Det här är ampullerna. Det här är faktiskt en av de få grejerna som jag har testat från hudvårdsserierna. Det här är från deras återfuktande linje Hydrate. Och det är en sån här liten ampull i. Och för er som inte vet vad det är, så är det som ett serum. En dos serum liksom, som man bryter och så lägger man på det lite som en treatment. Återigen lite snålt, jag öppnade några kalendrar förra året där man fick ampuller och då fick man typ 5. Så därför tycker jag att det är lite snålt. Och nu blir ni arga på mig, men jag vet inte vad det där var för nummer. Det var väl 12, va? Nu kommer min hund här på golvet. 13! Purify Natural Skincare. Det här är deras cleansing foam. Den här känns också som att vi fick förra året. Jag är ju inte så mycket för foams, alltså sånt som skummar, men jag är villig att testa, så jag skulle verkligen kunna tänka mig att testa den. Jag måste nog dofta lite, känner jag. Åh, vad gott den luktar det. Mycket parfym för ansiktet dock. Men det behöver inte vara ett problem. Bara för att det är jag eller lite över det, så behöver inte det vara allas problem, om man säger. Men Purify och deras cleansing foam, också ganska, eller ändå ganska schysst storlek, 30 ml. Det är inte en full size. Nu är vi alltså halvvägs genom kalendern och ingen full size. Just seeing. Lite tråkigt. 14. 14, 14. Här i har vi Sport Ice Shower Gel, Organic Bamboo och Japanese Mint. Det här tror jag är en utav deras mans grejer. Åh, fy satan vad mycket mint. Den här kommer min karl gilla. Han får den helt klart, även om den inte, jag vet inte om den är direkt till mig, det ser ut som att det skulle kunna vara det. Man kan ju ändå lite marknadsföring vid det här laget. Åh, nu blir ni arga igen. Vad var det för nummer 14 var det? Det här är 15. Den nästa gång ska jag komma ihåg, hörni. Här i har vi ett litet ljus då. Det här är Precious Amber. Mm, den här har vi haft förut. Den här är riktigt, riktigt kryddig och härlig. Verkligen kraftfull. Tycker mycket om. Den här har vi haft förut. Den här tror jag också Fredrik tycker mycket om. Mm, I like it. Jag kommer ihåg. Nu är det 16. Det här är en body mist i Amsterdam Collection. Tulip, alltså tulpaner. Och Japanese Jusu, som jag inte vet vad det är för någonting. Åh, fy, nej, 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 det var inte min doft. Väldigt mycket tulpan, väldigt mycket tulpan. Inte min doft. Inte alls faktiskt. 16 var det där, va? 17. Det här är också från sportkollektionen Shower Foam. Det är ju en sån här, den här kommer Fredrik älska. Han gillar också Shower Foamen riktigt, riktigt rejält. Så det blir väl bra. Jag vill kunna hänga på någonting. Herregud. Men kul ändå. Jag gillar ju verkligen de här foamen. De är väldigt, väldigt dryga. Så överlag så tycker jag att det är en bra grej att få i. Och det är väl kul med lite sportgrej. Däremot så tycker jag allmänt i kalendern att när man får 24 luckor, då vill man väl att alla luckor ska vara någonting som man är sugen på att testa. Och det är väl kul att det är någonting för män i. Men jag tycker man kanske kan göra en för män istället. Nu är min hund i mitt knä. 18 är det här näst i alla fall. Och där i är det en. Det här är ju min hatkollektion ifrån Rituals. Rituals of Sakura Body Cream. Den här kommer jag att ge bort. Den här doften ger mig migrän. Och jag har en liten vän, Louise, som hon heter Louise Anderssons. Spring och kika på hennes Instagram och det. Hon är supersöt. Så duktig. Och jag vet att hon älskar den här. Och jag hade ändå tänkt att skicka ett paket till henne som jag lovat henne forever ago. Så den här kommer jag att skicka till henne. För det är inte min doft alls faktiskt. 19. Det går undan tycker jag. Är jag inte snabb eller? Jag tycker det. Jag tror att det är för att jag inte har lika mycket att säga om de här produkterna. Och sen tycker jag att jag... Ja, nej. Det här är Happy Buddha Shower Scrub. Jag tror inte att jag har testat. Eller det har jag ju såklart. Testat den, den här har jag haft någon gång. Den här doften tycker jag mycket bra om också. Den är väldigt fräsch, mycket citrus. Vad är det för någonting? Sweet orange och cedarwood. Alltså, nu la jag locket på marken. Men alltså den är väldigt fräsch men ändå väldigt söt.
väldigt härlig doft. Skrubba mig gör jag mycket. Jag älskar ju kroppsvård verkligen. Så att den här kommer jag absolut att testa. Tillsammans med lilla shower gel vi fick tidigare då. Åh nej. Nu blir ni arga. Den här var tom. Och då kan jag använda uteslutningsmetoden då. Vad som kommer här näst. Det är 20. 20. Fortfarande ingen full size. Det kommer vara den sista bara, jag lovar. Oj! Vi har fått en sån här liten interior parfym. Alltså som man kan spraya i hemmet för att lukta gott. Jag vet inte vad jag tycker om den gröna serien. Det är inte en serie som jag brukar välja. Men det är White Lotus och Gigi Wren. Nu ska vi se. Mm. Verkligen super super fräsch. Jag kan tänka mig att den kommer funka sjukt bra i hemmet. Vi har de här parfymerna. Vi har faktiskt en sån här stor i den röda serien. Den sprayen som man har i hemmet. Och den är ju jättestor. Den här kommer ändå räcka sjukt länge. För de är så himla dryga. Man behöver bara ett sprut. Och så håller det skit länge. Så riktigt riktigt kul. Gud vad mitt hem kommer lukta gott efter det här. 21. Åh, yes. Det här är min, om jag bara får välja en annan produkt ifrån Rituals som jag avgudar, så är det ju de här balmen. Det här är alltså night balm, och jag har en som jag har tänkt att den här måste jag spara tills det är lite kallare ute när jag är extra extra torr. Och nu har jag ju då en till, så då kan jag kanske whip it out. Jag älskar ju handkräm, jag älskar att smörja kroppen, älskar att skrubba, älskar allting. Så det här balmet är skitbra, det är väldigt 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 tjockt. Det är väldigt väldigt trögflytande, man får verkligen trycka för att få ut någonting och återfukta som en dröm. Det här är samma gröna, jag har nog inte tänkt på det innan att det här är så, men jag tror att det var den här, ja, det är den här handbalmet som jag brukar köpa, för att det här är oftast en sån som jag har på nätterna eller typ om vi sitter i soffan, då vill inte jag att det doftar alldeles alldeles för mycket, och den här är ganska neutral för att vara en Rituals doft. Så I like it. 23. Nej, 22. Det är väl det sista ljuset då antar jag. Jajamonsan. Det är Sacred Saffron. Åh, jävla vad god. Den gillade jag verkligen. Snacka om, man känner verkligen saffransdoften. Fräsch. Kryddig ändå, men fräsch för att vara en kryddig doft. I like it. Alltså gud, det är typ ljusen jag tycker bäst om hittills. Börjar man bli gammal då. Super 3. En handwash i Amsterdam Collection. Den här kan jag tänka mig, jag fick ju den i Bodemisten. Mm, men jag kan tänka mig att den här är nice som en handwash. Den här kommer jag absolut att ha kvar. Alltså, sånt här går ju alltid åt. Vem man än är så tvättar väl alla händerna. Så det går alltid åt. Förra året fick vi den röda tror jag. Och den var nice. Så den här var också nice. Kul tycker jag. Den här kollektionen har jag aldrig sett innan. Men jag hänger ju inte heller jättemycket på Rituals. Sista lilla kartongen är då, nu ska vi se här. Stjärnan som ska sitta på toppen utav det här trädet då. Oj! Och där i är det en parfym. Och det här är, vad heter den? Roy, ah, det är något väldigt, väldigt franskt. Det är ett sil där på. Jag ska ta bort det silet nu för att jag vill dofta. Alltså universums sötaste flaska. Nej, jag får väl spruta helt enkelt. Jag är ju som en 14-åring när det kommer till parfym. Jag vill ju att det ska vara sött och vaniljigt och blommigt eller mycket eller. Den här var väldigt maskulin. Den här skulle min kollega älska. Hon älskar parfymer. Och hon gillar lite mer såna här tunga dofter. Den här får nog hon faktiskt. Besvikelse nummer 1 på den här kalendern. Inte en enda full size produkt. Kanske handbalmet då. Jo, handbalmet är nog i full size. Men annars inte någon full size. Inget smink förutom mascaran. Den hade väl kunnat få vara i full size. Alltså nu kommer inte jag ihåg exakt. Jag har inte tittat på förra årets video. Utan jag har bara den i minnet som jag minns. Eftersom jag öppnade förra årets billigare kalender. Och den här var ingen bättre. För de 300 kronorna som jag lade till i år, så känner jag inte att det blev bättre överhuvudtaget, förutom att den här kanske är finare då att faktiskt ta framme. Men alltså jag är rätt besviken, det måste jag säga. Jag hade högre rätt höga förväntningar för att det var den dyrare varianten, men jag måste säga att jag är besviken. Men så här ser den ut nu när den är tom, och så här hade den sett ut då innan du monterar den.
Nej, men jag är besviken, alltså jag tror att ni har märkt det i videon. Att inte den enda full size, jag tycker att det är kul, till exempel, alltså jag hade hoppats på lite mer utav de nya produkterna. Kanske lite mer hudvård, de har ju satsat lite på sitt smink och sådär. Någonting mer där, kanske en bronzer eller en ögonskuggspalett. Någonting lite mer värt, men så är det. Ni kanske tyckte att den här var sjukt bra, vad tyckte ni om kalendern? Lämna en kommentar. Glöm inte bort att tävla på de andra, det kommer också fler adventskalendrar, minst två till den här veckan. Och där har jag en liten surprise surprise som vi kan spoila nu, att jag kommer tävla ut ytterligare en kalender där. Så missa inte det, glöm inte bort att följa mig nu, prenumerera, lämna en kommentar jättegärna, dela den här till dina vänner. Och sen så syns vi igen i min nästa adventskalendervideo eller i min nästa vanliga video. Ha det jättebra nu. Hejdå!